Nu ska vi tala om skilsmässor. Vi ska träffa Relationscoachen som blev lämnad av sin fru efter 12 års äktenskap. Mikael hamnade i en negativ spiral av sorg, rädsla, ältande och dåligt självförtroende. Men skrivandet blev ett sätt för honom att bearbeta sorgen. Och nu kommer hans bok En emotionell reseguide till hur man tar sig igenom en skilsmässa utan att förlora sig själv. Ja, är det det? det? Är lätt att göra det? Gjorde du det? Om det var lätt. Om det är lätt att förlora sig själv. Absolut. Väldigt svårt. Därför att, eh, det som händer det är att det är en identitet som man river upp. Jag, menar, jag var gift i 12 år och det är en identitet som pappa, som partner som plötsligt är och plötsligt ser man singel. Som sagt, det är en identitet som många emotionella nättrådar mm. som. som och kanske upp. var man bor och vilket umgänge man har. Precis. Och jag, menar, jag förlorade ju vänner och det var familj som. Försvann också. Så att det var ett helt nytt liv att sätta igång också. Man kunde tänka sig att, att du, då som relationscoach skulle ha lite koll på vad som skulle hända med dig, vad du sedan skulle göra. Så i ditt liv var det så. Det var precis vad jag trodde också att jag hade stenkoll, men det hade jag ju inte. Utan jag hade en förnuftsmässig koll på läget. Men sen när det blev det känslomässiga, då är det ju en helt annat läge. Det vet ju alla som har gått igenom en separation eller skilsmässa. Så att det är ju tufft. Mm. Hur kände du det? Jag var ju och ledsen och förtvivlad och uppgiven. utveckla en form av cynism också. Jag tänkte att man kan inte lita på kvinnor. Förhållanden, det är, liksom, det är bara överskattat. Och mm. Så, här. så att jag, jag, jag tog på mig sådana här skepnader kan man säga. Och hur, hur var vägen ur detta? det var det terapi att prata av mig, att prata så mycket som möjligt. Och sen hade jag jätte jättenära band till min familj och vänner- och sen var det ju skrivandet som jag kom igång med också. Ja, du började blogga om det här. Ja, ja. Hur, är inte det väldigt alltså, att öppna sig själv verkligen? Att blogga om något som ändå känns mm. så, så privat och så svårt kanske att dela med sig av? Det var min terapi att skriva. Mm. Så ja, det var ju för min egen skull. Och sen började det utvecklas med mig till boken. Och jag hade ju haft tillbaka ut innan att jag ville skriva en bok om det, Men det växte ju fram under resans gång. Mm. Nej, men det är ju ett gungfly, men... Om man, då, alltså, om man väl väljer att skilja sig, min uppfattning är att de, det är inte är särskilt många som skiljer sig och av slentrian utan det är, det är liksom sista utvägen. Eh, när lärde du dig och hur kunde du se det positiva med att du ändå hade gått vidare så säga, i livet? Efter ett par år där jag kunde mm. säga att det faktiskt var en erfarenhet som jag hade med mig som jag kunde använda mig av och förstå och bättre också. Därför att tidigare var det mer förnuftsmässigt. Nu var det ju även på ett känslomässigt plan där jag kunde säga att oj, det är så här det känns. Mm. Men under din den här, hela den här skilsmässoprocessen, hur gick det för dig att, att arbeta vidare just som relation? Ja, jag, jag fick ju ta time out åt emellan och tillfälle. Det gjorde jag. Mm. För det var ju väldigt svårt. Det var en terapeut som sa till mig att det är ett av de tuffaste arbetena man kan ha med själv i en kris. Men då förlorar du förutom då identiteten som familjefar, mm. parter, även din yrkesroll, din yrkesidentitet. Jag förlorade mig själv för att kunna hitta mig själv igen mm. kan man säga faktiskt. Så det, där tror jag vi behöver hamna ibland. Men just den där Från det, det, det bittra, hopplösa vidare till att man faktiskt kan se liksom en ny ljusning och ett nytt liv. Va, mer konkret, vad, vad kan man göra för att hjälpa sig själv? Läsa, eh, träna, sörja. sörja. Gå igenom sorgeprocessen utan att fly in i... En massa... För Det är lätt förförande att vilja fly in i distraktioner för att slippa känna smärta. Så att, eh, Skaffa en ny partner. Det är Många som gör det. Men om man gör det för tidigt, det är ju därför vi ser också att många förhållanden kraschar på vägen. Därför att jag tror Om vi inte har gjort upp med det gamla bagaget och går för snabbt in i någonting nytt, så är det lätt att det faller. Kunde du i det fallet ta hjälp av din, din yrkesroll så att vi ändå kunde säga: Nej, men nu håller jag på att ramla in i ja, samma ett ja, ja, Det kunde jag se. Ja. Det fanns någon form av ryggrad där inne som såg att nu är jag på väg att trilla in i ett mönster här. Du, du beskriver det här om den här separationen ur, eller separationen ur ett mans perspektiv. Tror du att det ser annorlunda ut om man vänder sig till ett kvinnligt perspektiv? För det här handlar det om man-kvinna-förhållande. Alltså tittar man statistiskt så är, av alla förhållanden som tar slut så är, är det 70 procent initiativ av en kvinna. Så att, och där har ju mannen en hel del att Därför att då har hon gått och känt på det här kanske flera år att det inte känns bra och sen plötsligt när bomben briserar så ska man hämta in en men nu, nu tycker jag det, det, eftersom jag också har skilt men man har ja. också, det, det är inte snarare så att man går och klämmer på det i tysthet utan jag tror många kvinnor uppfattar att de har hissat, alltså den röda varningsflaggen, den har varit hissad ganska Exakt. länge men det har liksom, kommunikationen har inte riktigt fungerat. Jag, jag hör också att, att många män, de, generalisering och så säger så, såklart men en hel del män som jag har pratat med, de har varit nöjda så länge det praktiska har funkat och att det har varit en viss form av regelbunden sex, så har man nöjd. medan kvinnan kan känna sig ensam. Och inte känt samma ett bra tag. Mm. Och, och sen, sen smäller det. Ändå. Äh, du, sorry, jag fastnade för en, en formulering här. Diamanter skapas under högt tryck i mörkret. Vad menar du med det? När man utsätts för den pressen som det är och stressen av att eh, hamna i en kris och det kan ju vara, en skilsmässa eller en separation eller någon nära bortgång. Du utsätts vi för väldigt press. Vilket gör att vi också kan hitta resurser i oss själva. Mm. Även om det inte känns som när man är mitt uppe i det. För då är det ju, då är det ju kolsvart. Har du blivit en bättre människa tycker du att vara med om den här separationen? Ja, jag tycker det. Och skrivandet har jag mig bättre tycker jag. På vilket sätt då? Mer lyhörd för andra människor också. Att inte bara så att säga, lyssna professionellt utan även lyssna från hjärtat. Så att säga. Kan man säga att du, är du en bättre partner eller blir du en bättre partner nu efter att du gått igenom allt det här? Skrivande har faktiskt gjort mig till en bättre partner. Mm. Hur då? Men, mer inkännande, mer lyhörd, mer närvarande. Eh, kan se saker i tid utan att bara rusa på. Utan, jag tror det är där många brister. Att man, livet ska vara som, Man har en agenda agendamassa, önskelistor där man ska beta av och hinna med en massa. Men den här nya självinsikten, eh, man skulle, skulle ju kanske kunna framkalla någon slags lite bitterhet över att man inte hade de här insikterna redan i det pågående äktenskapet och att det hade kunnat bevaras då mm. kanske. Det tror jag är lätt att hamna där. Ja. Hur ska man resonera kring det? Att man inte kunde bättre just då. Nej, man får väl inte förlåta Självförlåtande, absolut. För det är, Många av de klienter jag pratar med också, om jag går till mig själv, det är ju att man anklagar sig själv. Varför, om jag bara hade gjort så här och om jag bara hade varit på ett annat sätt så kanske vi hade kunnat fortsätta samman. Mm. Går du dra några slutsatser efter allt det här som du har varit med om och med alla du har pratat med och boken du har skrivit? Att vi inte kan kontrollera allting i livet. Att det finns saker som är totalt utfört Livet är här och nu, vi kan inte styra allting som sker. Och leva med ovisshet. Ja, för när, Om någon kommer hem och säger så här, Nej, nu måste vi separera, eh, och så vill man inte det... själv mm. Det är ju kanske, en av de Näst efter döden, det mm. mest ja. maktlösa man kan känna sig nej, nej. i livet. Det ligger som du säger näst högst i topp på stress man kan utsättas för. som människa. Mm. Men, ja. Ska man bara underordna sig det? Då, eller acceptera det som är läget? Alltså man kan ju aldrig styra en annan människas val vad de vill och det var det jag själv hade så svårt i. Så länge jag inte ville acceptera det så gjorde det ont, så led jag. Så acceptans är en väldigt viktig nyckel. Men det kan ju inte ske på bara kommando. Men när man väl har alltså det är lite grann som med föräldraskap. Så här. Det är ju synd om de första barnen och de första parterna. Man blir ju bättre. Ja, efter ja. Ett tag, ja absolut. Ja, men man faller några gånger. Så det, ja. ja, men det är en bra leknelse. Ja. Ja, ja. Eh, tack snälla och för er som vill fripa er med, Mikael Larson, alltså på nätet och i den här boken. Mm. Så ser det så. Tack för att du var med oss. Tack själv. Mm.